Hej på dig du, varmt välkommen ska du vara. Nu ska jag dela någonting jag fick i en meditation här. Det handlar om tidslinjer, det handlar om provköra tidslinjer och se vad som händer. Och det här är såklart sånt som kommer från dig, mina polare och ja, de slänger på mig insikter här och där som jag <laughs> inte alltid eh, kanske tycker om, men det är oftast väldigt, väldigt bra. Ja, hur var det här då? Jo, jag satte meditation eh, som vanligt, min kvällsmeditation. Jag var i ett här tillstånd av att, hmm, av någon anledning så lekte jag med tanken på att, men strunta i mina drömmar. Allt det här andliga och uppvaknande och, och allt det här. Vad skulle hända om jag bara sket i det? För det, det är ju en utmaning. Ibland önskar jag det, ignorances bliss. Ibland önskar jag att jag inte hade <laughs> vaknat upp och känner allt och allt det här, såklart, eh, jag är jätteglad för att jag är på den här resan och att det är så många att jag får vara del av det fantastiska som händer på jorden. Det är verkligen en otrolig tidig människans utveckling. Känna in det lite. Men då hade jag en sån här dag, jag tänkte att jag skiter i det då, bara lägger ner. Och det som var intressant då, då var det som att jag fick kliva in i i den tidslinjen? Jag klev in i den, jag släppte allt det här eh, fantastiska andliga och allt det här som jag egentligen, som gör att mitt liv just nu är verkligen så spännande att värt att leva. Men jag släppte det. Tänkte jag tänkte att jag tar ett vanligt jobb, gör det här och så, eh, jobbar i veckorna och fredagsmys och åker på semester och han lär, ja, gör allting som man ska, och så vid pension och så vidare. Och så ser fram emot helgen jämt och fredagsmys och hela kittet det där. Och, liksom, ja. eh. och en del av mig, en del av mig tyckte det här, men fan vad skönt. Du vet Allting är inrutat, du vet precis vad som ska hända, du vet hur du tänkt att du ska bete dig. Du vet vad konversationerna ska handla om på jobbet. Du vet vad du ska tycka illa om. Du vet vad du ska tycka bra om. Du vet vad du ska säga. Nej, nu får det vara nog. Och så vidare. Det ligger en viss vila i det där. Och jag kände, samtidigt kände jag obehag för det. Men jag tänkte okej, okay, men låt den här tidslinjen, jag, jag kör vidare, jag kör tidslinjen hela vägen nu. Så jag klev in i den här tidslinjen, som alltså, man klev ur tidslinjen, och tänkte jag, nej men oh, det var inget skönt. Men så klev jag in i tidslinjen igen. Och då tog jag den här tidslinjen ända till mitt äh, sista andetag, kändes det som. Och det var en riktigt obehaglig känsla och samtidigt otroligt givande. För jag <coughs> satt själv, jag vet inte om jag satt på något hem, äh, gammal, livlös, och jag kände den här otroliga sorgen, vi sorg blir sorgsen bara jag pratar om den här otroliga sorgen över att jag inte hade vågat, att jag inte hade vågat följa mitt hjärta. Att jag hade stängt av själva livets flöde genom mig. Det, det var en sån djup sorg, så det var, ja, det om något fick mig att uh, inse att det går inte att stänga av. Det var som att stänga av själva livets flöde genom mig. Och sen hände det spännande grejer kan jag tala <laughs> om. Sen så var det som att jag flög upp till någon annan uh, tillstånd och sådär, um, jag ska inte säga kontrollrum, room, kontrollrum, room, room, kontrollrum, room, men det var någonstans, inte, antagligen var det en i mitt team, och det som hände då var att de tog intressant. Jag brukar säga det händer inget, fan, ingenting i mina meditationer. Men det händer en del grejer. Så tog de all energi som var i den här tidslinjen som jag inte ville uppleva. Men jag hade, jag, hade provkört, jag hade provkört den hela vägen till jag satt där ensam och fylld av sorg och ånger. Och grät. Mina sista andetag. Tog hela vägen dit. Nej, åt andra hållet. Så, tog hela vägen. Men kul, min hand försvinner ibland. Ja, där. Ja. Så då all energi som nu när jag hade löpt den här linan ut där, då kände jag att det fanns ingenting där. Och då all energi, som det fanns någon liten del av mig som fortfarande tänkte att ja, men det här, ja, med jag ska nog, ja, det kan vara intressant. All energi som var låst, så energin från den tidslinjen togs... Se om jag kan rita det här. Eh, så här, här, då, här var jag nu och så lekte jag med en tidslinje som gick hit tills jag var väldigt ledsen. Och här är en alternativ tidslinje där jag lever min andlighet som är ja, väldigt eh, expansiv och uppvaknande och egentligen någonting som jag inte kan stoppa. Men det som hände när jag levde, tillät mig att leva den här och vilken känna att det här är ju inte ens intressant någonstans. Det som hände då, det var att all energi från den här tidslinjen liksom sögs upp... <laughs> ja, det låter jättekonstigt. Det sögs upp och samlades ihop till en kula och den här kulan... Ja, nu blir det konstigt ska du höra. Nu blir det... Den här kulan, här var jag då. Eh, ska jag se om jag kan rita mig. Ja, ungefär så där. Hoppas jag är likt. Den här kulan här, nej, det vet jag tycker jag ha röd tänkte jag, sådär, den här kulan här. Då gick det en sträng här från den här energikulan som samlade ihop alla energier från en alternativ tidslinje. Den passerade ner genom min kropp så här, nu stod jag på jorden här då, jag stod på jorden, den passerade ner genom tills den nådde jordens hjärta. <laughs> ja, och där hände det grejer! Och när den nådde jordens hjärta, då kom det en annan... Då började det formas en, str en stråle eller någonting som kom nerifrån och gick upp så här istället. Och så stannade den här vid mitt eh, rotchakra för jag behövde ta hand om lite saker, Förlåt mina föräldrar och modern och allt det där. Så det var lite sådär, och sen gick den upp och så kom den upp hit. igen. Så som jag brukar säga, det händer ingenting i meditationer. det här var en ganska intressant meditation. Och för att sammanfatta, du kan provköra tidslinjer. Och Det jag gjorde genom att provköra tidslinjen, lå låta den löpa hela vägen ut, även om det kändes obehagligt. Och Det kan du göra om du lossas värden låtsas någonting och låt den här energin flöda och se vart du hamnar. För det kan vara väldigt intressant. För mig var det så nu all energi som jag hade ändå låst i idén och tanken om den här tidslinjen, den blev helt plötsligt frigjord. Och det är så, ju mer du väljer utifrån hjärtat, ju mer du väljer din sanning, desto större och starkare och mer energi får den här tidslinjen som är resonant med det du är. Med det du är och den du är. Och det här är någonting som sker egentligen automatiskt. Men varje gång vi väljer tidslinjer utifrån någonting, ja, utifrån rädslan, då, då skapar vi väldigt många olika tidslinjer. Sen kommer vi alltid att komma tillbaks till vår sanning. Numera, eh, om du vaknar och vaknar upp och då, då går det inte att stoppa. Sen kan vissa leva hela livet i lögn till exempel. Men det är svårare och svårare eftersom den här sanningen vaknar på hela jorden. nu så fick jag veta av mina, mitt team av andra att det här var första det första vändan. Den här energikulan strålar ner, strålar upp. Det är en vända bara. Det här kommer att ske flera gånger beroende på hur, mycket, hur många andra energilinjer eller tidslinjer vi, vi släcker, möjliga varianter. Och Det som var intressant också, vilket jag har funderat på, det är det här som jag sa, den här tidslinjen, den här tråkiga, den kunde jag följa och se ganska tydligt vad som skulle hända, eller om jag över en massa år förstås. Och det som är spännande med den här fantastiska tidslinjen där vi lever vår sanning, där du lever din sanning, där kan vi inte se lika tydligt vad som komma skall. Och då frågar jag an dig, de är i kontakt, jag har kontakt med dem hela tiden i princip, då frågar jag, hur kan det vara så? Jo, därför att den tidslinje som är din sanning den kommer att göra kvanthopp som är bortom det du kan ens fantisera om. Så här, tidslinjen, Du går så här och så kanske du kan fundera så här, men den kommer att gå så här. Så därför kan vi inte se det här är liksom bortom horisonten. Vi, vi ser inte över kanten på det möjliga. Vi kan bara se det vi ser som normalt och det vi ser som troligt. Så det är som att det, det är en, ja, vi står nere i, i en grop eller någonting. Inget fel att stå i en grop, det kan ju vara jättetrevligt om det är en snygg grop eller om man har massa med sig, kanske kaffe i en termos. Mm eller choklad. Det händer någonting med choklad i termosar. Någonting magiskt. Den ligger till sig och så blir den ännu godare i termos. Okej, okay, det har jag ingenting med det här att göra. Men så är det därför, så ett sätt att veta kanske att du är på din, ska vi säga, den tidslinje som är helt i linje med din ultimata, eller din sanning, det är att du kan inte se så långt framåt eftersom skiftet, skiftena sker så fort. Så tidslinjer, det här kommer ny information. Kan det vara så att tidslinjer som du kan se ganska tydligt hur de kommer att utspela sig, de kanske inte är din, ska säga, mest resonant med i sanning. Kanske är det så att ett tecken på att du verkligen är, lever din sanning, det är att du kan inte se så mycket framåt därför att det du är och det du... Ja men så är det. En... Ska vi säga... En ganska energilös tidslinje framåt bygger alltid på det du redan vet och kanske är en liten förbättring av den verklighet du har nu. Men din Ja ultimata, jag vet inte om det är rätt ord, men den tidslinje som är din, som är resonant med din sanning, men nu kallar det kärlek eller vad vi nu kallar det, den kan du inte se framåt för det är, skillnaderna och expansionen är så stor så att det går bortom det du ser som normalt just nu. Ja, så där fick du en liten, någonting att fundera på om du vill och en av mina inte så innehållslösa kvällsmeditationer här uppenbarligen. Och som vanligt, det här är någonting för dig att leka med. Det finns många sanningar och det här är um, min sanning, vår sanning och när jag säger vår så menar jag and dig, folket det kommer från Kärleksbudskapet vi är här för att förmedla till den uppvaknande mänskligheten påminner dig igenom att det finns bara en som du. Har det funnits någon som du kommer aldrig att finnas någon som du heller. Och kämpa det här. Kanske kittlar det någonting, kanske är resonant, kanske vill du leka med det här, kanske inte. Spelar ingen roll. Gör det som får dig att lysa upp och må bra. Tack för att det finns, verkligen. Du har en unik ton att spela i den här fantastiska symfonin som ljuder starkare och starkare på jorden. Ha det bra så syns vi snart igen.